Tjenare allihop och välkomna till en nytt gameplay. Idag kör vi Minecraft igen och det här är del 11 av min Minecraft-serie. Så i den här delen så ska vi, jag vet inte vad, men som ni ser så är det här moddet nu och det ser helt awesome ut. Det ser riktigt coolt ut. Men jag har ett texture pack också och det ser ännu coolare ut med det till, tycker jag i alla fall. Vänta, just det. Jag installerade Moo Creatures. Tror jag. Jag tror att jag installerar. För det är ganska roligt tycker jag när man har lite djur i spelet och så. Jag är inte helt säker på att jag installerar det, men jag tror det, för jag tror inte att det finns såna där djur. Men i alla fall, som ni ser så här, är det här texture packet fett snyggt, tycker jag i alla fall. Så jag kommer använda det i jag orkar inte säga det, men i alla fall, lite trött i tungan. Alltså, min humor är alltid på topp. Nej, men ni ville ha det här moddet, så nu kör vi med det. Och himlen ser fett awesome ut i det här texture packet, tycker jag. Riktigt nice. Och om jag har, nu har jag inte högsta inställningarna, men om jag har det så laggar det faktiskt lite. Jag ligger på typ 30 fps då när jag spelar in. Och det är inte så roligt. Så, men annars, utan att jag spelar in, så går det ganska fint. Men ja, nu ska vi se. Just det, vi skulle sätta in glas någonstans. Ja, just det, vi skulle göra vad heter det? Det där typ växthuset. Det var det, just det. Men då ska vi göra det. Jag ska bara ta det här. Det här kommer bli väldigt nice, tror jag. Jag älskar det här texture packet faktiskt. Riktigt coolt. Jag ser lite likblek ut. Men det är för att jag inte har så mycket ljus i mitt rum just nu. Där av en haj. Yes, det här moddet är installerat nu. Och det ser ju riktigt coolt ut, tycker jag. Men ja. Så vi ska ha lite trä. Är det där trä? Ja, det är det. Okej. Jag hade tänkt mig två block ut. Så här. Frågan är om hajarna kan äta upp en. Jag tror det. Det är logiskt att de kan det. Gud, han ser läskig ut. Hur kan man få av dem då? Jag är inte så jätte välutbildad på det här moddet. Så jag vet inte. Oj, det där borde jag inte ha gjort. Hello there, Mr. Shark. Okay, jag förstår inte vad det är jag får, men i alla fall. Jag ska fortsätta bygga. Jag kommer ignorera de där djuren nu. Men skriv om jag ska ha det här moddet eller inte, för jag är inte helt säker på om jag borde ha det. För det kanske förstör lite. För det blir lite annorlunda spel om man har det. Men jag tycker att det här texture packet är fett awesome. Ashen, det är fett snyggt. Det är liksom, det är så äkta. Oh my god. Just det. Förlåt. Om jag har det här texture packet så kommer jag kunna hoppa till typ 3 meter. Oh shit. För jag vet inte vilka monster som finns. Så jag kan ju liksom bara flyga upp i luften. Vänta nu. Nu är det fel, va? 1, 2, 3. Okej. Okay. Oj, vi behöver mat. Fixar det sen. Ska vi se. 1, 2, 3. Nu ska den bort.
Jag måste dubbelchecka, sorry, jag nu måste tänka. 1, 2, 3, ja det är rätt. 1, 2, 3, 4 ska det vara tillsammans. 1, 2, 3, 4, ja men vad bra. Förlåt, jag var helt säker på att jag inte gör något fel, för jag vill inte hålla på och göra om hela skiten, för det är inte så roligt då. Och ja, det är faktiskt söndag idag, vilket är riktigt nice. Jag har studiedag imorgon, så jag är hemma, då vet ni det. Även om ni inte bryr er, men... oh shit, jag kommer nog behöva fixa ljudet och sänka det lite när jag hostar, för det kan bli ganska högt. Okej, men en, två... Tre kanske räcker. Börja så. Nå, Mr. Zombie, you're going down. Hej då! I hate you. Sådär. En, två... Och jag tror att det räcker med glas. Alltså nej, det gör det nog inte. Shit. Okej, vi börjar så får vi göra på andra sidan. Det där vet jag inte vad det är. Och det där är en creeper. Hello there, Mr. Creeper. You're creeping, mate. Nej, du kan inte... What the fuck? Spånar han nu precis? Shit. Spånar han seriöst där precis? Wow. Okej, jag behöver sova. Run! Jag vet inte vad det finns för monster, så jag måste springa för livet nu. 7 minuter har vi. Okej. Mat. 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 Dun, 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 dun. Vad gör vi nu? Sova, sova, säng. Nej, vi kommer inte kunna somna. Helvete. Ouch. What the fuck? Vad är det för mod? Okej. Okay. Varför har jag det här skit? mod. Vad fan? Vänta, jag måste bara kolla var man hittar det. Jag borde stänga av det. Disable. Are you kidding with me? Really? Snälla, se. God, läskigt. Nej, nu droppar jag frames. Kom igen. What the fuck är det där? Äter han jord eller vad fan? Oh.
Okej, ni måste skriva om jag ska ha det här eller inte, för jag fattar inte ett shit vad det är som pågår just nu. Oh fuck. Jag fattar inte ett shit, seriöst. Jag har inte kollat på några instruktioner om det här spelet eller något sånt där. Ouch! Fucking skelett. Jag hör något. You can't shoot me, motherfucker. Okej, jag kommer lätt ta bort det här moddet. Om inte ni skriver att jag ska ha det. Alltså snälla, vad vill du mig? Herregud. Han vill dö, han bara. Oh, please kill me, I want to die. Please, motherfucker. Nej men. Han vill verkligen dö alltså. Märkte det. Så är det. Nej men. Jag har tre nu. Great. Alltså gud, det här moddet är fan läskigt. Jag kommer ta bort det, tror jag. För jag menar, det förstör allt mitt byggande och shit. Jag menar, ni såg vad den gjorde med min säng och mitt sovrum. Det var ganska så extremt. Hur fan har jag tänkt nu då? Måste göra en till ut, va? Right. Vänta nu, då kommer jag... Nej, fuck it. Jag täpper bara igen. Det är mycket lättare. Nu vet inte jag var mitten ligger. Men jag antar att det är här, va? Right? Ah, ja. Who cares? I don't care. Det här modet skrämmer mig. Seriöst. Så där, då har vi... Nej, vi har baksidan kvar. Fan. Det här modet är inte roligt. Skojar inte. Creepy, creepy. 13 minuter, vi kör till 15 kanske. Oj, oj, oj. Jag är fel här. Inte bra alls. Glass. Så, oh my god. Okay, I need a workbench. Oh, I already... Nej! Det var meningen att jag skulle lägga bort trät och sätta ut mitt som jag har. Replay på reaktionen förresten. Nej! Visst var det vackert? Det var riktigt jädra vackert. Okej, vad sätter vi den här då? Vi får väl sätta den i vattnet. Vad behöver vi bygga nu igen? Två dörrar, right? Nej, vi behöver fan fyra dörrar. Ah, ja, jag bryr sig. Sådär. Har vi det? Nu ska vi göra det här också. Shit, inte hajar. Tack. Trä. The fuck? Jaha, det är craft. Inte mer. De var ganska lika då. Därför jag blandade ihop dem, tror jag. Där. Så. Behöver två stycken. Kapush. Kapush. Ja, det börjar bli dag. Yay.
Jag vet inte varför jag hostar egentligen. Det är någonting. Jag joggade idag, så det kan vara därför, jag har ingen aning. Okej, så vi går ut. Inga djur, inga grejer. Gud vad fint det är modet här. Helt underbart, men dirt, there you are. Okej, så vad jag kommer göra nu. Vänta, jag måste kolla om det blir... Det är 2, 3, 4. Det blir... Det går nog ganska bra. Ja, vi kör så. Ska vi bygga oss här hela vägen. Och vi ska höja det med 2 till. Och sen ska vi lägga ihop allt. Så får vi ett ganska trevligt växthus. Och det här är inte från någon person, utan det här kom jag på själv, så nu vet jag. Jag har gjort ett sånt här i en annan värld, men det var för typ 13 år sedan. Vad fan är det där? Är det en fackla? Jag bryr sig. Vi fortsätter bara bygga. Det enda som inte ser så där jättesnyggt ut i det här texturepacket, det är fönstren, tycker jag. De ser så här lite... Fuck you. De ser lite... Jag vet inte, man ser inte igenom dem så bra, tycker jag. Jag gillar sådana som är så här... Fuck you. Jag gillar sådana som är så här helt runda. Eller, helt fyrkantiga. Ja, de är nice. Och så har de liksom... Ja, typ helt genomskinligt. Så man kan se allting som finns, liksom. Så det verkligen blir ett riktigt fönster. Nu ska vi se. Jag ska göra en till efter den här och sen sätter jag ihop allt. Jag vet inte om det räcker. Min hals mår inte så bra idag. Verkar det som. Ingen aning varför, jag har inte gjort något speciellt. Faktiskt. Men... så kan det gå. Så då att jag bygger så sakta. Jag vill verkligen inte missa något. För det... Det kostar ganska mycket att göra det. Okej, vi kör en till, va? Jag måste kolla hur det ser ut först. Det blir bra, det blir bra. Det blir jättefint. Jag tänkte göra typ... Så det går upp som en topp, men... Nej. Nah. Alltså det kommer jag kommer behöva hur mycket glas som helst för det. Och det vill jag inte hålla på och slösa massa tid på, för jag har inte tid med det just nu. Så jag... Så nu kommer jag täppa igen det. På den här. Och jag var nära på. Usch! Vart är den? Jaja. Det är lugnt. Sådär. Då sett... Men vart är den någonstans? Jag hör den. Seriöst. Jaja. Jag orkar inte bry mig. Ligger på 60 fps. Oh jävla, snart 20 minuter. Herregud. Jag vill nog göra klart där innan jag avslutar videon förresten. Så det blir 20 minuter. 22 kanske. Behöver lägga in intro och allting. Så det blir nog 22. Nej, det blir nog längre. För jag kommer hålla på att redigera den här videon lite också. Men nu ska jag inte hålla på och prata om sånt.
Jag har inget att prata om. Förutom att... jag vet inte. Ah, fan, det här kommer inte räcka. Det var inte så roligt. Men vi har i alla fall ganska stor grund nu av det här vackra växthuset. Nej, men det är inte så snyggt. Det tycker jag inte. Men det går att se på, men det är liksom ingenting som jag skulle... Jag vet inte. Alltså det ser okej ut, men med det här texture packet så blir det lite fulare tycker jag. Men det är nice. Alltså jag menar, vi har ett växthus så vi kan odla våra grejer som vi behöver för att kunna överleva. Så jag tror att det här blir ett ganska nice projekt faktiskt. Men tyvärr så måste jag avsluta videon här för den är för lång nu. That's what she said. Nej, jag skojar, den var dålig. Jag ska sluta säga så. Förlåt. Men i alla fall, det var det för den här videon. Jag hoppas ni gillar den här videon. Det låter ganska dåligt, men... Ja, i alla fall. Hoppas ni gillar den här videon. Gilla och prenumerera för mer. Och vi ses i nästa video. Så, hej då. Nej.